I Sverige så finns det inte rasism mot vita, för vi är majoriteten. Men vilket land finns det rasism mot vita? Ni kommer få påståenden att ta ställning till. Efter påståendet sagts har ni 3 sekunder på er att fatta ett beslut. När tiden runnit ut, gå till svaret som bäst stämmer överens med era åsikter. Lycka till! Man kan inte vara vän med någon som uttrycker sig rasistiskt. 3, 2, 1, gå. Om jag ska vara vän med en person så måste jag dela lika värderingar, eller grundläggande värderingar. Och om en person uttrycker sig rasistiskt så har... Då har ju den personen ett grundläggande fel i sin värdering av andra människor. Om den personen kan se andra människor på det sättet, vad hindrar, om man då ska tänka egoistiskt, vad hindrar då den personen från att se en attribut av mig på det sättet? Men då är frågan också, vad räknar vi som rasistisk? Alltså för en vän. Alltså är det då att en gång säga fel eller säga n-ordet eller alltså förstår, eller om man skulle någonstans på fyllan bete sig olämpligt mot en människa som har en annan hudfärg, eller är det någon som kontinuerligt pushar en policy eller åsikter om andra personer? Om jag säger någonting undermedvetet så kanske min vän jättegärna får rätta mig och säga så här, fan det där var inte så bra sagt, och då är det så här, då är det all fun. Det är där också man måste göra skillnad, och jag tror det är där det är väldigt viktigt att inte spela dum. Om det är till exempel på fyllan och jag frågar så här, men den personen, varför kommer det här ut när du är packad? Varför kommer det här ut alls? Varför finns det här vokabuläret? Jag hatar inte för att han använder en ordet ibland. Så att det finns, alltså, jag har ju känt honom i 18 år. Liksom. Jag har ju sett alla hans andra grundläggande värderingar. Jag vet ju liksom att ute på stan mot en annan skulle det aldrig förekomma. Men jag tror att om en person säger n-ordet så är det väldigt svårt att säga att den personen inte har rasistiska åsikter. Som du sa, alltså, om man har undermedvetna åsikter så är det viktigt att den personen visar att det här är fel och jag förstår det, jag måste motarbeta det. Men undermedvetna åsikter är också inget som man själv har valt, utan det är någonting som har kommit med från samhället. Så det är egentligen inte mitt fel ifall jag skulle ha en sån åsikt. Men då vill jag i alla fall veta hur jag ska ändra på mig. Jag har inte bara brytit all kontakt, men jag har sagt till och sen har jag tagit avstånd, för jag vill inte sitta i samma bil som människan som uttrycker sig rasistiskt och sen sitta där, för att då kan folk uppfatta det som att jag backar den personen. Och det är inget jag står för, utan jag har mina egna åsikter. Sen tycker jag det är en annan grej att vara rasistisk liksom in public mot en person än om någon skulle uttrycka sig lite smårasistisk eller använda kanske något. Det är fortfarande samma åsikter. Ja, men om är det ingen som hör och ingen som är där och ingen som har någonting för att ta åt sig. Men frågan är väl ändå om man vill vara vän med någon som är rasist, oavsett om personen uttrycker det mot någon. Men det finns ju jättemånga som använder n-ordet som ett skällsord, även om de inte är rasister överhuvudtaget. Utan det är bara personer för att de använder liksom bög som ett ord, de använder n-ordet som ett skällsord. Alltså, personer som använder n-ordet som skällsord är definitivt rasister, enligt alla definitioner. Jag håller med det du sa förut om att det är viktigt att man säger ifrån. Alltså, jag har aldrig brutit kontakten på det sättet. Alltså, så här, hej då. Men man säger ifrån så här, det där är inte okej. Så kan du inte säga. Precis. Så att, och säger man det varje gång de säger något sånt så kommer de till slut sluta använda de orden. Fast det är inte säkert. Det är det beror ju på personen. Precis, jag säger bara att mina kompisar har börjat använda vissa ord lite mindre. Eftersom man säger till varje gång. Så bara, nej, så där kan vi inte säga. Och så länge man säger till en person eller en vän som uttrycker sig rasistiskt när man är med den och den ber om ursäkt till att den ska bättra sig, men kanske inte kanske beter sig. Nästa påstående. Jag har bara en öppen fråga till vem som vill svara. Alltså vilka ord får man använda och vilka ord får man absolut inte använda. Vissa tycker det är jättejobbigt att bli kallad svart. Alltså vissa tycker det är jättejobbigt att bli kallad mörkhyad. Alltså det är så här, vilka ord är okej? Som en person med en svart familjemedlem så har vi alltid sagt svart. För att han ser sig själv som svart. När någon säger så här, men du är mörkhyad, han bara, ja, svart. Ja. Det handlar väl om hur man använder ordet i vilket sammanhang. Ja. Det är svårt att säga för vi alla är vita. Så det är lite svårt också att kunna säga. Liksom. Det är negativt laddat att säga att man är stolt svensk. 3, 2, 1, gå.
Jag tycker det definitivt är negativt laddat att säga att man är stolt svensk. Själva ordet i sig är ju bara kanske stolt över svenska värderingar som vi har stått för. Vi har inte varit i krig på 200 år. Vi har yttrandefrihet. Vi var först med yttrandefrihet i grundlagen. Det finns positiva saker i Sverige att vara stolt över. Men tyvärr har neonazister och nazistiska grupper tagit över ordet och gör att det blir negativt. Ja, vi har ju så mycket problem i Sverige som gör så att så här, är man stolt svensk så är man lite ingående rasist i det. För att det är så mycket rasism i Sverige också som både är medveten och undermedveten. Som vissa inte bryr sig om. Jag förstår inte hur det kan vara ett problem i Sverige. Men i respektive andra länder i Europa, utom i världen, så kan man vara stolt över sitt land utan att bli anklagad för att vara nationalistisk. Jag kan kalla mig stolt svensk utan att känna att jag har den kopplingen. Att det är ingenting som tynger ner mig. Även om jag verkligen också upplever att den har kapat. Jag tror att det är lätt att det kan feltolkas. Att man tycker saker man inte tycker. Så då, det är i vissa sammanhang skulle jag säga. Man får ju sätta det i sammanhanget. Ja. Exakt så. En nynazist borde ju inte använda det. Men en svart fotbollsspelare i landslaget kan ju jättegärna få använda det. Det är ju tyvärr vad jag har sett det är oftast män som skriver att de är stolt svensk. Vilket innebär att de vill bevara den äldre svenska kulturen. De förstör ordet extremt mycket. Precis. Och det är det som gör att det blir negativt laddat. När de använder det ordet, då blir det, alltså, för de vill ju på något sätt exkludera andra etniciteter. Så det är också så där, det finns ju folk som vill inkludera när man säger då, folk som vill exkludera. Alltså det är ju så här, Greta Thunberg säger att hon är stolt svensk för att vi är de första att göra stål utan kol till exempel. Det är ju en annan grej än att bara tweeta. Ja, jag är stolt svensk. Men alltså det finns ju olika sätt att vara stolt svensk eller att använda ordet stolt svensk. Men man måste ju kunna säga det offentligt. Bara säga, men jag är stolt över att jag bor i Sverige. Jag liksom vara stolt svensk utan att bli laddad som en nazist. Alltså jag kan bara dra egen erfarenhet. När jag skulle ta studenten så fick jag inte ha svenska flagga på mitt studentflak. För det är nazistiskt. Är det någonting som har blivit kopplat till nazister, som är laddat till nazister? Jag kommer inte använda det och det är inte någonting jag känner som är livsnödvändigt för min existens att jag ska behöva säga att jag är stolt svensk. Precis som att jag tror det är soltecknet inom buddhism som är ett hakkors, liknar ett hakkors. Exakt. Jag behöver inte ha på mig ett buddhistiskt soltecken om det liknar ett hakkors. It's fine. Det är ofta vi hamnar i debatter där vi hakar upp oss på just så här, men jag måste kunna få säga, men man måste inte kunna få säga. Varför måste man det? Alltså jag tror också att det kan begränsa. Men är det inte bättre också att ta tillbaka ett ord som är negativt och göra det positivt? Absolut. Och göra att det kan bli mer positivt. Och även om vi skulle inte bygga nationalism, men bygga liksom att man kan säga att man är stolt svensk oavsett hur du ser ut, vilken nationalitet du har egentligen. Om du kommer hit och är stolt svensk, varför ska vi nazisterna ta det ordet ifrån någon person? Jag önskar att det ordet var förknippat med ett öppet Sverige som är inkluderande och som har en stark välfärd, ett helt okej fotbollslag. Så här, med saker som vi tycker om. Och jag tänker typ i fotbollssammanhang. Nästa påstående. Jag bara, yes, vi börjar prata om fotboll. Nej, varför står jag här? Vi gillar dem inte. Jag har avstått från att säga till när en släkting uttryckt sig rasistiskt. 3, 2, 1, gå. Det finns ju folk som, vad man än säger, kommer de aldrig ändra sig. Man har ju den här riktiga Precis, de är uppväxta med att det ska vara så. Och då har de så här, då spelar det ingen roll vad man säger, för de har bestämt sig att det ska vara så. De kommer aldrig någonsin ändra sig. Och då är det inte värt att lägga energin på det. Tant Agda, 95 år, hon har ju växt upp i Sverige med vita människor all over the place. Då är det ju svårt att acceptera andra, tänker jag. Verkligen. Jag köper det, men jag säger alltid ifrån. Det är därför jag står på absolut nej. Alltså jag står ju och skriker på hela släktträffen, alltid. Tyvärr så är det ju oftast äldre, men det finns ju även yngre generationen som säger sånt på släktträffar. Och jag säger alltid ifrån. Jag blir alltid arg. Och så slutar det alltid med att släktträffen förstörs. Men det är värt det. Jag håller helt med dig. Jag försöker alltid säga ifrån. Så fort jag märker att det är någon som uttrycker sig rasistiskt eller främlingsfientligt eller så. Jag säger till ibland, beroende på människa eller från människa till människa, för att ibland så hjälper det mer när någon som inte säger så mycket säger till. Exakt. För jag har märkt att de gångerna jag har sagt till så har inte jag yttrat mig jättemycket innan.
Och då har de blivit mer paff och liksom försökt tänka på det mer. Och det ger mer respektera. effekt. Precis. Än att tjata liksom konstant, för då kommer de... Men då lyssnar man ju inte. Vissa tycker det är roligare att jävlas ännu mer. Och då uttrycker de sig ännu värre. Liksom. Så att ibland så kan det ju bara vara hälla tändvätska på elden om man tjatar för mycket. Nästa påstående. Det finns rasism mot vita personer. 3, 2, 1, gå. Det där är ju bara skitsnack för att de vill ha medlidande. Alltså helt ärligt. Reverse racism is just not a thing. Pratar vi om i Sverige eller pratar vi generellt? Rätta mig om jag har fel, men rasism det är väl att man ser ner på en annan etnicitet, eller hur? Nej. Alltså, man kan ju säga att det finns olika definitioner av det. Att det är ett strukturellt problem som handlar om strukturer, makt och privilegier. Och eftersom det finns liksom den strukturen så kan en person som är minoritet, som är svart i Sverige, inte utsätta en vit person för rasism. Jävla Svenne exempelvis var en debatt som blossade upp. Är det rasistiskt? Nej, men det är det inte. För att det är en minoritet som går liksom mot vita som är majoritet i Sverige. Ja, men alltså, jag håller helt med. I Sverige så finns det inte rasism mot vita. För vi är majoriteten. Men vilket land finns det rasism mot vita? Om vi säger så här. Om Stefan Löfven skulle gå ut idag och säga att nej, jag tar inte intervjuförfrågningar från svarta reportrar. Hade det varit rasism? Ja. Vad tycker ni då om att borgmästaren i Chicago gick ut och sa att hon inte tar intervjuförfrågningar av vita reportrar? Alltså, är det rasism? För att hon har utstått extrema påhopp med största sannolikhet för just hennes hudfärg. För att hon är svart. För att det är ett strukturellt problem som utövas utav hon vita. är ju i maktställningen. Så där går ju er definition. Att hon är personen i maktställningen hon är som också ställer en svart andra... kvinna i en maktposition i ett land som på riktigt nästan endast styrs av vita män. Man kan inte ignorera århundraden av slaveri och kolonisering och säga att det är ett individproblem, för det är det inte. Och USA är ett väldigt, väldigt rasistiskt land som har mycket, mycket djupare strukturer än Sverige har. Absolut. Jag tänker mig bara så här, är man i minoritet och man blir behandlad diskriminerande så anser jag att det blir rasistiskt för det är en annan ras. Det är absolut stor skillnad på diskriminering och rasism. Diskriminering är egentligen så här, då kan man gå ner på individnivå. Alltså så här, varför behandlar du en människa på ett visst sätt? Nästa påstående. Det blir lite hett här inne. Jag tänker ofta på att jag är vit. 3, 2, 1, gå. Alltså jag är Marcus, that's it. Jag bryr mig inte om jag är vit, man, heterosexuell. Det är liksom... Har du någonsin reflekterat över eller tänkt så här, men vad tur att jag är vit i den här situationen? Jag var på en rättegång och förövaren var inte svensk. Och då tänkte jag så här, fan undrar hur mycket sämre han får för att han inte är svensk. Men that's it, jag tänkte inte på mig. Nej. Får jag fråga vad du har för åsikter som du står själv där? Ja. Jag tänker på att jag är vit lika ofta som jag tänker på att jag inte är straight. Att jag inte är cis. Lika ofta som jag behöver tänka på det måste jag även tänka på de privilegier jag har. Vilken tur jag ändå har. Många vill säga, men varför ska man vara så tacksam för att man är vit? Det finns mycket. Det finns mycket. Ja. Och Verkligen. lika ofta som jag måste tänka, helvete vad jag önskar att jag inte var född så här. Så måste jag också tänka, fan vilken tur att jag är född så här. Alltså det är ju inte någonting som man går runt och tänker på. Liksom, det kommer till så där en gång ibland. Bara, nu ska man akta sig för hur man beter sig. Man bumpar in i någon på tunnelbanan. Det är inte så att man vaknar upp hur man på morgonen. pratar med någon. Liksom, det slår till en gång ibland, men det är inte någonting man går runt och tänker på. Jag tänker att det visar ändå att vi är väldigt, väldigt privilegierade. Att vi inte behöver tänka på det. Ja. Exakt så. Det är inte så att varje vit människa vaknar upp och bara yes, jag är vit idag också. Det är liksom... Nej, men det är ju någonting som, det är någonting som gynnar oss. Det är ingenting som påverkar oss i någon negativ bemärkelse. Och därför behöver inte vi liksom ägna någonting åt det. Jag skulle dock önska att det stod fler där egentligen. Ja, nu kan inte jag stå här för att det här är vart jag placeras in i mina åsikter. Det bästa vore ju om ingen behövde tänka på det. Men så länge som svarta i större utsträckning behöver tänka på det så behöver även vita reflektera över sin position och sitt privilegium. Nästa påstående. Att prata om rasism skapar klyftor. 3, 2,
1. Gå. Det enda sättet att minska klyftorna och uppmärksamma att rasism är ett problem är ju att prata om det. Det hjälper inte att ignorera problemet, för det kommer inte försvinna då. Men frågan var ju, skapar det klyftor just nu? Pratar jag med en rasism om mina åsikter, om hans åsikter, då kommer jag ju förstå, fan vilken idiot, och så kommer det bli klyfta mellan oss. Ja, du menar på individnivå liksom, på det sättet. Ja, men det är såklart. Det är ju klyftor mellan, alltså om vi tar Stockholm till exempel, det är ju klyftor mellan innerstan och utanför stan. Och pratar man då om rasism så kan det skapa ännu mer klyftor, för att folk i innerstan är mycket mer, själv bor jag i innerstan, har ju väldigt liten förståelse. Och förstår kanske inte deras verklighet på samma sätt som de inte kan förstå vår. Och då skapar det ju konflikter. Jag håller med er om att det kan skapa klyftor alltså nu på sekunder mellan mig och den här personen. Men alltså om vi ska minska, om jag pratar med någon som kanske uttrycker sig rasistiskt, om jag pratar om det här med den personen, då kommer ju det minska klyftorna över tiden. Man får ju tänka lite så. Ska jag ta den här konflikten nu, så kanske vi har en mindre konflikt nästa vecka. För absolut, man ska diskutera det och det ska skapa en klyfta. Men jag tror bara att om man ska vara realistisk på en middag, om man skulle säga ifrån, så blir det ju ett problem. Då blir det ju bråk. Så då skapar det ju en klyfta att prata om rasism. Det är Sen är det också vilka som pratar. Ja. Hur man uttrycker sig, hur man använder kroppsspråket, alltså hur man tar in den andras information. Så att mycket kan ju också trigga, för att vissa kanske tycker om att bråka eller argumentera, och vissa vill bara höra vad den andra tycker liksom, utan att det ska mena någonting. Att prata om klyftor stänger klyftor, men det finns situationer då man kanske inte ska ta upp det. Alltså, När då? Om jag är ute och tar en bira med en person, då kanske det inte är den sekunden, och vi ska typ gå på bio efteråt. Kanske inte just den sekunden jag väljer att ta upp den stora frågan om ras i Sverige. Eller med Varför inte chefen då? på en arbetsintervju. Men det är också det. Men varför ska man inte göra det? Alltså, Som svart så har man inte samma möjlighet att prata om rasism. och Man varför ska riskerar vi att vita utsättas vara för det. rädda för att ta upp ett ämne? Vi har alla förstått att det finns ju djupare kontexter i situationen än vad det finns på ytan. Och då blir det ju ganska svårt i vissa situationer att riktigt gräva ner i den kontexten. Ja. Och så finns det vissa situationer som här som är bättre för det. Alltså jag tycker ändå att Det var alla påståenden. Tack för ert deltagande.